Hej och välkommen till Sirius fotbollsgala 2021 här på Studenternas. En galakväll där vi ska ha prisutdelningar, vi ska ha trerättersmiddag på vita dukar, vi ska ha entrématter som är röda. Jag heter Ola Andersson och du är välkommen till Sirius fotbollsgala 2021. Och du, hela Uppsala är naturligtvis välkomna på Sirius fotbollsgala. Kolla in på våra kanaler om hur du säkrar din plats på galan. Vad vore en fotbollsgala utan priser? Naturligtvis ska vi ha priser här också. Totalt sett 5 stycken kategorier. Vi har en jury som nominerar 3 personer i varje kategori. Och det är medlemmarna i Sirius fotboll som röstar fram vinnarna. När det kommer till priset för årets spelare så får alla vara med i den omröstningen. Det här kan du inte missa. Det är nästan för bra för att vara sant. Håll utkik i våra kanaler efter mer information. 5 december, Sirius fotbollsgala. Du är bjuden. Välkommen.